spel. Jag kommer bara prata om spel. Det första jag kommer prata om. Sen när det började. Och sen kommer vi komma in på spelmekanismer. Alltså det som alla spelen består av. Frågor på det? Om det här är liksom ett experiment. Jag tänkte att jag kör lite och så får ni fråga. Men skulle det vara så här att ni bara, vad fan snackar om? Eller vad menar du? Så fråga liksom. Fråga när som helst. Precis som du gjorde. Mycket bra exempel på hur man frågar till en fråga. Liksom. Vem inte var initierad av mig? Utan det kommer man ta initiativ själv. Sen kommer det gamification då. Spelfiering, svenska. Gamification, mer använd. Jag kommer säkert använda båda orden. Kom ge exempel på det. Förklara lite vad det är. Ge exempel. Återkommer med frågor sen igen. Och sen... Är ni med? Frågor på det? Spel idag. Och det är en grej som jag ska ha med här. Har vi någon som kan lita på här inne? Finns det någon som är, så här, någon som är i elevrådet? Eller så? Och någon som är förtroendeperson, någon som är moderat eller någonting? Ja, men du ser, bra. Du får den här påsen av mig. Det är ett ägg, påskägg, liksom påsk. Det är inte du som ska äta upp den, utan det där är ett, ska säga, belöning. Om någon ställer en bra fråga så ger du ett ägg till den personen. Alltså, vi kan ju låtsas att det är så Anton Berg förklar att jag kommer från Danmark och att det är skitexklusivt, men det är skitfålat. Men alltså, det är mer som en symboliskt handling. Okej, spel idag. Massiv omsättning, kulturell referenspunkt i något genomslag. Alltså det här är bara bra som har som en bakgrund. Jag känner att det lutar fort där. Jag blir sexalterad. Alltså spel, vi pratar om digitala spel. TV, video, iOS-spel, sådana saker. Alltså om vi kollar tillbaka lite i tiden när jag var liten. På 80-talet ungefär. Då spelade vi också dataspel. Men det var liksom ingen stor grej. Och kanske för 10 år sedan, eller sådär, när jag gick gymnasiet, kanske för ännu längre sedan. Då spelade vi ännu mer spel. Men det var fortfarande inte så jävla, det var liksom ingen, men det var liksom ingen så här, det var några nördar som höll på att spela lite, det var liksom ingen sån grej. Alltså det som har hänt de senaste 5 åren, kanske tidigare, liksom, på hur man ser det, är att spel, alltså återigen, alltid, när jag säger spel som är digitala spel, jag menar inte brädspel, monopol och sånt, det har alltid funnits här jättebra grejer också. Men digitala spel, det är att det har liksom explosionsartat, liksom bara vuxit enormt. Och alla bredder och längder. Vi har både så här AAA-titlar, kanske ni är bekanta med. Alltså spelen som motsvarar till blockbusters i filmvärlden. Alltså de jättemånga miljonprojekten, alltså som kostar skitmycket pengar. Och som säljer. Alltså vi har Modern Warfare, vi har World of Warcraft och sådana där. Det är AAA-titlar. Dels de, men också så har det kommit en indie-scen, kan man säga. Alltså som motsvarar till sådana här indie-musik. Alltså, små utvecklare, låg, liten budget liksom, bara okej, nu gör vi en kul grej. Därför att man kan komma ut med sånt på ett annat sätt än man kunde förr. Alltså distributionsvägen har blivit mycket enklare. Man kan liksom lägga upp det i App Store och så laddar man ner det istället. Man behöver ha en liksom, kedja med fysisk leverans av spel som var tidigare. Det är ganska stort paradigmskifte. Och sen så får det ett genomslag, det görs filmer av spel, spel av filmer. Liksom, det genomsyrar hela samhället. Det är bra att ha i bakgrunden. Bara också ändå det här ekonomiska. Det är inte alls liksom, det, är det här ska handla om idag, men jag tänkte bara som en bakgrund. Det här var liksom en ganska stor grej, och det här är ju bara ett exempel eftersom en rapport kom häromdagen. Vi kan googla dem, om ni vill ha exakta siffrorna. Men det är alltså att för första gången så har spelindustrin omsatt, liksom varit den största enskilda nöjesindustrin som har omsatt liksom mest. Alltså gått om film helt enkelt. I Storbritannien, det hände på flera håll i världen. Där har man spel här. Stort! Wow! Har någon som vet vilket spel det här är? Ja. Ja, vadå? Nästan en belöning på det, men det var inget svårt. Så vad är ett spel då? MVM, det är en term som jag har med mig från grundskolan, men jag ska veta upp det där. Precis! Minsta gemensam nämnare, sa han. Då kan vi ställa en efterfråga, alltså, vad är ett spel? Den här frågan är ganska dåligt formulerad. Jag menar mer så här, alltså, vad är det för liksom, delar som man behöver för att det ska, man ska kalla det ett spel? Har vi någon? Ja. Själva åskådaren måste delta i form av något form av input i själva mediet. Bra, mera? Alltså, så här, tänk bara på ett valfritt spel och bara, vad är det som gör att det här är ett spel? Då? Det måste spelas på mål. Oh, wow.
en kille, det är fan ett ägg på den alltså. Det är ett ägg. Ganska ett ägg. Man behöver ett mål i spelet, alltså, för att göra det meningsfullt. Det gäller liksom om ett äventyrsspel där du ska försöka fånga kyssa prinsen på slutet, eller om du ska vara liksom, att du ska köra en bil i mål, eller liksom, det är ett mål som man strävar mot, ett high score kanske, man ska levela upp vad som helst, ett mål. Mera, jag ska fortsätta. Det är liksom inte tusen frågor här. Vi tar nästa. Man behöver regler helt enkelt. Alltså någon form av så här, uppstyrt sammanhang, alltså det går liksom inte bara, nu kör vi. Utan reglerna, och de kan ju bestå av jättemånga olika saker. Alltså man måste begränsa, alla spelare är begränsade. Liksom. Spelar du schack så får du liksom inte hoppa utanför brädet, då har du liksom pajat hela systemet. Reglerna är liksom 64 rutor, så du köper dem liksom, springen går så här. Basic. Så är det, med alla spel, regler. Bryter inte reglerna, fast det gör man ändå. Men... återkoppling, återigen, digitala spel. Jätteviktigt, känner ni till återkoppling? Vet vad det är? 14 000 miljarder fågelholkar. Men alltså så här. Återkoppling. Feedback. Försöker jag använda så mycket svenska som möjligt. Ibland så kommer jag använda engelska. Och det blir såhär töntigt. Men vissa ord blir jättetöntigt. Ord som achievement till exempel. Jag har ingen bra svensk ord för det. Om ni kommer på det så får ni det. Alltså återkoppling är då alltså feedback. Det är alltså att du får bekräftelse på det du har gjort i spelet. Ofta ser det som positiv feedback. Okej, du får 200 poäng eller du lämnar upp din Porsche-riddare eller vad fan. Alltså, kina, det är ett delmål egentligen. Ja, eller jag skulle säga att achievement är mer som en belöning. Och det kan vara ett mål. Och det kan ju vara ett mål att du strävar mot att få den här achievementen. Men också kan det vara att du, målet kan vara att du så här, ska döda någonting. Ofta ser jag att man dödar saker. Jag vet inte, det låter brutalt när det är spel att prata om. Du dödat 100 stycken så här, gnomer eller någonting. Och så bara, okej, okay, du har så här, gnome killer achievement. Du kanske inte målet i sig var att du skulle ha gnome killer achievement badgen. Men det blev som liksom en så här, bekräftelse på att du är jätteduktig på att döda gnomer. Okej? Okay? Bra. Och sen, som någon sa här, eller jag tolkar det inte så fritt. Att det ska vara frivilligt. Alltså, men jag har någon, det är ju alltså vi som spelar då. Ni, vem som är som spelar. Det är frivilligt. Tvingar man om att spela så är det så kul. Sen finns en annan definition också, det finns tusen, men det här tycker jag också att jag behöver nämna det. Att det är utmaningar och som en proportionell belöning, så meningsfull utveckling. Så med meningsfull så menar jag liksom att spelet, så meningsfullt kan ju vara så här, rädda barn från svält, det är ju verkligen meningsfullt. Eller så, jobba mot rasism och sånt, det är meningsfullt. Men meningsfullt i ett spel är liksom att man ska känna sig motiverad av spelare, och det kan ju vara som att progression, jag tänkte. Vi ser några coola effekter där. Den där, liksom Alien. Kommer ju en ny nu, Prometheus, i sommar. Är någon som är sugen på att se den? Har ni koll på det, eller? Alltså, jag trodde ni var såhär, okej, okay, ungdomar. Bilbo kommer också. Det är ju tomtar. Okej, men Alien, kom ut det. Det är 3-4 jättebra filmer. Nu kommer en femte typ i sommar, Prometheus. Kolla trailers, ganska grymt. Gå in på den minsta. Okej, spelmekanismer. Det är alltså det här som koncentrerar själva spelet. Ja, jag har ju någon frivillig. Bara, säg en spelmekanism bara. Jag har nämnt det, ja. Att skjuta eller? Ja, det är bara att skjuta. Okej, okay. Bra. En till. Du sa ju något bra förut. Det är ju inte så. Du sa mål typ. Nej, det var inte bra. Ja, det var en. Dolna tärningskast i ett rollspel till exempel. Ja, tärning. Tärning är ju liksom en typisk mekanism. Så det är någon form av slump. Men jag kladdar på lite här så ser vi vad som dyker upp. Berättelse kan ju vara en mekanism. Inte nödvändigt för att det ska vara ett spel, men det finns ju många spel. En berättelse i single player-kampanjen. Modern Warfare 2, är det ju en berättelse. En dålig berättelse kanske, men det är likväl en berättelse. Och i alla äventyrspel är det berättelser. Slumpen som vi nämnde, tävlingar. Vi har realtid, jag skrivit det. Realtid till skillnad från omgångsbaserade spel. Alltså att det sker ju här och nu. Starcraft till exempel.
många andra spel. Poäng. Att man samlar poäng. Man räknar poäng. Poängen liksom finns i nästan alla spel på olika sätt. Som High Score Tetris. Ja, det är poäng. Spelar ni mer? Ja, spelar ni spel överhuvudtaget nu? BF2. Ja, vad är det? BF2. Det finns två. Lite dåligt. Var han det? Ja, vet du att jag har varit med i TV och pratat om det? Det är så. Jag har aldrig sett det själv, men du kom fram och säger, jag bara, du var i TV igår, jag bara, jag berättade om Fighter 2. Mm. Resurshantering, mycket såhär strategispel, va? Man såhär, samlar lite löv och krattar såhär, kanske bryter lite malm och bara, okej, okay, bra, köper någonting för det sen. Det var kul. Sandbox, alltså öppet, är ni bekanta med sandbox-grejen? Ja. Alltså det är en öppen värld. Bästa exempel på det? Minecraft. Hej, Patrik. Minecraft, sen så har man ju sagt Grand Theft Auto är också sådär lite. Och, alltså det finns, där finns det både en berättelse och du samlar poäng. Känner till GTA-serien? Ja. Men också sandbox-läget är att du kan bara springa runt och äta hamburgare eller så här, skjuta folk och så. Och jag vill bara säga det, jag kommer ta flera så här exempel på att man ska skjuta döden. Jag tycker själv att det låter helt vulgärt och fånigt, men om man väl är i ett spel så är det ganska naturligt. Men det låter skit. Konstigt när man pratar om det så här, okej? Okay? Men kan vi vara överens om att jag inte menar det? Så jag tycker att man ska ställa framåt. På riktigt. Tid, ja men det är ju samma grej vi var inne på. Aktioner som man bjuder på saker och ting. Action points är väl kanske liksom om man har omgångsbaserade spel. Jag vet inte, någon som spelar Hero Academy på iOS? Bra. Det är ett spel där man har 5 action points, det finns många andra spel. Man kan också göra 5, det är mycket här från rollspel. Man kan göra 5 saker, man kan gå, förflyttning i en grej, stå i en grej, ta på dig hjälmen, tre grejer. Så gäller det att hantera dem på ett sätt. Insamling, det är lite som det som kanske går före resurshantering där. Man samlar in massa saker, man tar sig bara, här är min Gnome Killer Spear Base Melter. Då har man samlat in den, så samlar man in massa nära saker, så använder man dem och Minecraft som den kan vi samla upp massa olika material som bygger kul saker. Ekonomi, hur man hushåller med de här sakerna, omgångar, det är liksom motsatsen till realtid att man kör i omgångar. Man levlar, det har ni hört alla de här snubbarna som man på. Ja. Level 70, vad är uppe i 80? 85. De har aldrig spelat det. CTF, någon som vet? Capture the flag. Ja, faktiskt. Jag tänkte såhär, catch the flag, men det är ju capture faktiskt. Man fångar flaggan, det finns också när man spelar kanske paintball riktigt i samma sak, man springer till motståndarens bas och tar flaggan och springer tillbaka för. Bra. Och experience points. Bra. Achievements, nämnde vi tidigare. Vad är en achievement då? Du har redan sagt. Ja. Men kom igen, nu upprepa liksom. Det är så här kunskapens modell, vad heter repetition? Exakt, vad är XP? Nej, vad sa du? Achievements, lyssna på. Vad är ett delmål. Ett delmål. Är det någon som har bra ord på svenska för achievement? Nej. Alltså, förlåt, jag vill bara säga negativt. Man har uppnått någonting. Ja, man har uppnått någonting. Alltså, achievement betyder ju att uppnå, va? Men achievement är ju liksom något konkret. Så att, fundera lite på det. Prata om det med varandra. Prestation. Prestation, ja det beror på. Okej, vem är smalare de här då? Nej men nu ska jag berätta bara grej. Vi kommer in på gameplayet alldeles strax. För att, nu börjar hända grejer här. Vi pratar om att styra beteende. Det här jag varnade lite om förut när jag pratade om det här med skjuter och döda. Det här är ju en massa pins och det här är insignia som man kan se badges också. Alltså man får, det här är achievements. Få de här för att göra, för man har gjort olika saker. Det här är någon som jag känner väldigt väl, det är jag helt enkelt som har spelat här. Det är just den här jag tänkte fokusera lite på. Det står 100 kills using mines. Det här är alltså Battlefield Battlefield 2. Ett spel som inte är krigsspel. Jag personligen är inte särskilt intresserad av att samla sånt här. Det är som en bieffekt av spelet. Det är liksom de mekanismer som driver mig att spela är att tycker att det är kul att spela, inte att samla in de här, men man får dem ändå. Man lägger inte ut mitt nurr bara sådär. Nej, precis! Då var det så här, men därför hade man ändå hade kvar, då kände jag så här, okej, okay, det känns fånigt om jag har alla utom just den. Det är, liksom, det är inte bra för min CV, liksom. Så då tänkte jag, men då tar jag de där 100 minerna. Och det som hände då var att jag var tvungen att
spelar på ett helt annat sätt. Alltså det är liksom att så här fega lite och ligga och så här snipa från ett tak eller liksom hela upp folk och köra defensivt bra för något sånt där. Det är ju bra, det kan man göra. Men att springa efter ett stridsvagn och lägga ut miner hela tiden, det var liksom ganska jobbigt. Och jag hade spelat ganska länge som alla andra grejer. Och det som hände var att jag började spela på ett helt nytt sätt. Och det jag säger med det är att sådana här mekanismer, det är en mekanism då, gör att man ändrar beteendet hos spelaren. Och det tyckte jag var ganska kul. Så fick jag göra det. Okej, då har vi en sån här checkpoint också. Det nämnde jag inte förut, men det är också en mekanism. Då har vi frågor. Alltså, varför vill man ändra spelarens beteende? Det är typ sån här kärnfrågan hela föreläsningen. Skitbra. Det är fan ägg på den. Det är en fråga till. Jag har kvar den frågan i huvudet lite och så tar jag den frågan också. Det är beroende från kallarna att om du ser att du har tre stycken kvar så måste du fortsätta spela. Det är fler som spelar desto fler achievements du måste uppnå till exempel. Och då till slut har du alla, men du vill ändå fortsätta spela. Mycket bra. Ja. Inte så att utvecklarna vill ha så mycket spel som möjligt för själva spelet. Så achievements är väldigt lätt att bara lägga in och så får man, och så lägger man till väldigt många timmar på bara att på det spelet. Så att, eftersom att folk kommer vilja sträva efter att få dem här. Och då kommer de behöva spela mycket längre. Ja, exakt, det förhöjer spelupplevelsen lite på ett sätt. Man förlänger också. Förlänger, exakt. Förlåt, din fråga egentligen. Det var så bra. Så jag vill varför vill man styra eller ändra? Ja. Det är en jättebra fråga. Varför vill man göra det? Jag menar, alltså egentligen så skulle alltså, de där sakerna man vill få att spela med, det kan man väl alltså... Eller jag menar, det är väl bara olika användares... Alltså vad de vill med spelet. Precis. Men jag menar, alltså, när du säger att styra spelet, du verkar vilja svara på det, eller? Man kanske bara vill att de ska utforska de andra delarna av spelet också, typ. Det säger att jag springer ut och kör med svärd och sköld hela tiden och bara, det här är jättekul. Och jag tänker köra någonting annat än det här, så jag gör det hela spelet. Men sen du bara, en achievement för att smyga, då börjar jag göra det. Och så bara, det blir lite också. Exakt, det är jättebra svar. Det är som ett jättebra exempel på det. Liksom, alltså, om du gör ett spel, lägger ner kanske så här 10 000 eller 100 000 mantimmar på att göra ett spel. Då vill man kanske att spelarna som använder det utnyttjar helt. Ja, precis, att man liksom säger, det här var duktigt, vi gjorde det här. Också att man förlänger som du var inne på själva upplevelsen av spelet. Men framförallt så kommer den här frågeställningen vara bra att ha med sig när det gäller gamification, för det är mycket det handlar om. Hade vi några mer frågor förresten? Ni fattar att checkpoint också var en sån här mekanism. Det gick hem. Har ni spelat Outrun? Eller valfritt typ från ett bilspel? Man kör så här och så tickar klockan ner så måste man komma till checkpoint. Men om man inte kommer till den här checkpointen så får man sluta spela. Jag körde ett sånt spel som... Ja, precis. Gamification, nu är vi här då. Världens längsta startsträcka. Okej, nu äntligen. Och gamification är då alltså att man implementerar, alltså man tar de här mekanismerna som vi pratade om tidigare, vissa av dem här, och plockar in i allting annat som inte är spel. Vet ni? Kan ni liksom, även om vi kan inte bedäcka det. När man var liten och så här, i simhallen så hade man så här sköld som slår man upp där små märken. Det är typ av kina. Och simma 2 kilometer och så gjorde man det. Exakt. Yeah. Mycket bra. Alltså, och det ska jag säga också, det här med gamification är ju ett ganska nytt begrepp. Alltså själva ordet har kommit 5 år kanske. Framförallt i USA har kommit till senare år. Men själva företeelsen att man använder spelmekanismer i liksom andra områden har ju funnits väldigt länge. Inte minst i skolan. Jag menar när jag gick i skolan. Ja, det handlar om mig igen. Men när jag gick i skolan, det är så bra som exempel på mig själv, för jag känner mig ganska bra. Då fick man en stjärna i kanten om man stavade rätt på typ berättelse eller något svårt att säga. Och det var ju en form av så här, ja, inte achievement, men liksom en feedback liksom och så där. Betyg till viss del, jag skulle inte säga att det liksom är jättebra indikator. Men det är ju en form av återkoppling, för du säger okej, jag har gjort alla mina läxor, jag har skrivit bra på proven, jag har fått bra betyg. Det här då har jag tagit från ett företag som heter Badgeville. Badgeville är ett företag som fokuserar på att spelifiera andra företag, deras tjänster. Och då har vi några grejer du känner igen här. Levels har vi nämnt tidigare, points, också point jag har skrivit på svenska. Achievements har vi där, sen kommer några nya som heter offers och premium content. Alltså erbjudanden och så här, lyxigare innehåll. Och
För att återkomma till det här som vi snackade om att det har funnits länge, så här har vi Statens järnvägar i en lågupplevd. Men det de har är ett system. Det har funnits några år i deras PIO-system, tre nivåer, så vit, grå, svart, vit är så här. Alltså allting går på att man samlar poäng. Han samlar till mycket poäng. Poängen får man genom att köpa resor eller köpa äckliga så här, mackor på deras tåg. Om man gjort det liksom tillräckligt länge, när jag pendlade ganska mycket ett tag så kom jag upp till grå nivå. Och då får man gratis kaffe. Det är så fantastiskt. Svart nivå, det ska man typ åka tåget dygnet runt hela året. Jag vet inte vad man får riktigt. Man ska sitta i någon lounge och så här. Men det här var så här, okej, fler poäng och så här, styr kul och så här, nästa nivå, ni känner igen liksom tugget, det är samma grej. En annan grej, vi tog, vi har flygplan, vi har flygplan, check in. Ja. Alltså varför stod det KKK längst ner på förra sidan? Är det subliminal message? Jag är utsänd av en organisation. Jag har inte hela västen, men jag har börjat bli med diskret. Det är bra spottat där. Jag tror att du måste avbryta nu. Gå vidare. Men ett annat exempel är ju flygplan. SAS. Alltså så här bonuspoäng på flyg har ni. Ni är unga, men ni är ju säkert kläbbare som ni har flygit med. Men man flyger liksom. Om man samlar poäng och några poäng kan man flyga och köpa resor på sen. Och det jag tänkte på specifikt är ju att så här check-in-system. Business class är lite dyrare. Det finns vissa sådana här, man kan gå före i kön liksom, och checka in före alla andra. Och det är en form av så här, belöning man får för att man är en trogen kund. Men samtidigt, från företagets sida, så är det någonting som kostar 0 kronor att liksom, bjuda på. Alltså, det är väldigt mycket som man jobbar liksom, rent kommersiellt med gamification, att man erbjuder saker och ting för människor. Och de mår bra när de får det, men kostnaden för företaget är 0. Kanske nämnde lite mer senare. Hitta på pengar och låtsas valutor, det kan vara bra. Det finns både i spel och inom gamification. Vad är det här? Det här är från ett spel, eller vad kallar du spel? Habbo Hotel, mycket bra. Jag träffade en av grundarna av Habbo Hotel, finsk, för jag hade aldrig talat om det. Jag är inte i målgruppen, det är typ ungdomar mellan så här 13 och 18 tror jag. Habbo Hotel är lite Sims-aktigt. Man har någon avatar, man bygger sitt hus, man så här socialiserar sig. Jag testade att spela det i 10 minuter, jag tycker det var skittråkigt. Men det som man gör där är att man kan köpa liksom, med riktiga pengar köper man låtsaspengar. Och med låtsaspengarna kan man så här, köpa saker i spelet. Och jag hittade tyvärr inte den bilden, men han visade en bild på någon som hade inrett sitt rum helt i guld. Guldstol, allting var i guld. Och att det rummet i sig hade kostat så här upp mot 50 000 kronor liksom, med riktiga pengar, med gamlossas pengar. Så och att de gör jättemycket förtjänster på det här. Det är bara, jag vill bara få med det här med det systemet. Och det växer jättemycket det här med virtual economy, jag ska säga. Jag tror Facebook har någon egen valuta också. Det finns flera andra spelutvecklare som jobbar med att ha en valuta och ja, det kommer mer och mer. Så några poäng vi nämnde tidigare, det är ju samma sak hos SI och SAS och alla andra sådana här bolag och Konsum och ICA, eller Konsum i alla fall, de har ju så här poäng. Man får poäng på allt man handlar. Det är samma sak som man använda. Det här är en screenshot från Game Center, precis. Game Center är ju också, kan man säga, känner till Game Center? Ja. Oh. Game Center är Apples liksom, sätt att samla alla spelare som du har på din iPad eller iPhone eller iPad. Du samlar liksom allting och där kan du se hur framgångar du kan mäta med dina vänner. Det är liksom en form av spelifiering av spelandet. Det som jag tycker var intressant med det här är ett spel som heter Assassin's Creed Recollection. Och då kan man få en sån här massa achievements för att göra en massa olika saker. Så är achievements längst upp det. Då den här jag fastade lite för. First Investment. Och då får man liksom en achievement på 5 poäng när man köper sin första Animus Credit, som är då låtsaspengar. Och med de här låtsaspengarna kan man då köpa innehåll i spelet. Man kan köpa saker så att man får bättre saker i spelet. Och sen finns det så här Major Investor, så köper totalt 50 000 Animus Credit, så belönas man genom att köpa. Alltså det, jag ska försöka vara så här neutral, men jag tycker det är jättetentligt. Men
jag vet ingen värdering. Ja. Ingen effekt. Ingen effekt på zombiesna. Nej, bra. Vilken snäll snubbe. Nu tänker jag så här, visa några exempel. Hur ligger det till med tiden? Det är ganska bra till. Men nu kommer jag visa några exempel på implementerad gamification. Nu har jag pratat om det också. Tänkte början bara presentera kort att vi börjar liksom i hälsoområdet. Hur man inom liksom hälsa använder gamification. Det är en app som kom här för några veckor sedan, Zombies Run. Som jag tänkte, de har en egen presentation som är ganska bra. Jag tar och vila mig lite och visar det. Zombies Run is about running and about zombies. Raise the gates. Run of five, you ready? You're in a post-apocalyptic world and you are being chased by zombies. You're trying to build up the city that you live in, trying to collect supplies, help people out. There may be something dark and sinister going on other than the zombies. You basically put your headphones in, you go and press run, and when you're running, you go and hear instructions, you go and hear the story through your headphones. This should be a real easy run, Runner 5. Just a regular med supply run to the hospital out to the west. Run safe, okay? So we're in a zombie apocalypse. We all know how that plays out. You're going to be chased by fiends reaching for your brains. But there are bigger questions out there. How did this happen? Does someone know more than they're telling? Are you going to be able to find out the truth? The game's got two parts. First part is when you're out on a mission and you're collecting items and you're collecting important things from the base. Medicine collected. Then when you get back home and you finish your run, what you do is you get to go and assign those items to different parts of the base to help it grow. And by helping the base grow, you get more and more people living in your base and you get more access to different kinds of missions and different parts of the story. Hang on. There's something on the scanner. You're coming in from everywhere. No. No! We cleared out that sector. We didn't! Runner 5? Runner 5, can you hear me? It's Major DeSanta. I know we said we were clear, but they're coming. 10 of them, heading for your position. Run! Ni är lite längre så, men ni fattar konceptet. Och den andra mekanismen som finns i den här appen är då att man springer, man samlar in grejer och springer och långt så, han förklarar lite där, så bygger man upp den här basen som man befinner sig i. Och när man bygger upp basen så får man tillgång till flera liksom, nya uppdrag och sånt där. Så det finns många liksom, element från ett spel där vi har biljettipser, vi har belöningar. Ja, ja du har använt den här själv? Jag har använt den själv. Ja, bra. Alltså, ja, jag tycker jag tycker inte det är så jättekul med så här hård statistik som jag är inte så intresserad av det, om mitt löpande. Men den här som var spännande liksom, den har liksom, det kanske inte är jättebra resultatspel i liv, det kanske inte är det bästa manuset, men själva idén tycker jag är väldigt tilltalande. Man är ute och springer och sen så man lägger in sin egen musik också, man har en spellista, man lyssnar på, så det är som att man springer musik, men så bryts det ibland och så liksom får man då den här, det är ju oftast en operatör som sitter på basen och berättar om vad som kommer hända, och då måste du rädda en liten tjej som är ute och vi öppnar och så här grindarna springer ut. Då springer man och sen så kan man ställa in några zombie chases och då kan man höra så att zombies kommer. Då hör man så här att det kommer lite grann, så kommer mer och mer. Den här så är säkert att man måste springa höger eller vänster, så då får man lite mer spontan löpning också, kanske samma runda. Då måste jag klippa vänster. Alltså jag har kommit typ halvvägs, så jag kan inte riktigt svara på det, men det känns som att det är en stor resa kommit. Man är ju den här Runner 5 och liksom, jag har varit i en liten bit så här. Jag tror det är en stor resa som liksom utvecklas. Här var jag. Det går ju så himla långsamt för det här, så det kanske... Vi kan snacka om den här bilden istället. Det andra är Fitness Evolved där. Det är ett träningsprogram som man gör hemma med sin Kinect och man får jättemycket feedback hela tiden. Jag ska återkomma till den lite senare. Det här är gamification. Är det någon som förstår vad det här är? Ja, där har vi den. Om man kör miljösmart så visas det fler löv. Typ. Precis. Visste du det? Läste du den här filmen?
Ja, jag läste det där. Ja, ja, men precis. Det här kommer på senare tid. Det finns flera Nissan, Ford, Fusion tror jag. Ett antal andra märker kör också. Att man helt enkelt, även på de hybridbilar och så, eller elbilar. Men att det liksom, när man kör ekonomiskt och bil och miljö smart, att man liksom vet hur man kör. Man har ett tag kört eller håller på det. Det är bekant med själva termen. Ja. Ekologiskt, ekonomiskt, grön kör man i alla fall. Alltså jag tycker det är bra. Nu lät det så här att jag inte tyckte det, men jag tycker det är bra. Och det som händer då när du kör så smart är att det liksom, då växer de här vinrankorna, eller det finns på andra modeller, finns det så här träd, så gröna träd som poppar upp på instrumentpanelen som liksom en, håller direkt feedback på att du kör bra, vilket innebär att man inte kör aggressivt, man som planerar sin körning, bromsar in i tid, man gör inga tokaccelerationer och sådär. Och det är väldigt bra. Sen finns det ytterligare något, jag kommer inte ihåg vilka bilmärker det var nu, jag tror att det var japansk, som har tagit ett steg till, att de har satt en någon form av nätverk i bilen och då skickar iväg data från din körning till en slags portal. Där kan du mäta dig med andra som bilister som kör samma typ av bil och liksom säga okej, vem kör liksom smartast. Det är kul. Det är bra. Det är kul. In a world of chaos, one hero must emerge who can vanquish any task.
On the journey of a lifetime, filled with perils, overspilling inboxes, unmopped floors, forgotten milk. But on this journey comes a new form of motivational power to obliterate the washing up and to take home the milk. Remember and achieve your real-world goals with Epic Win, the streamlined to-do list with an RPG city. And reward yourself for completing all the tasks you've been putting off. Beat them up and gain experience points and loot. You'll level up your life and your character as you progress. And really get things done. Epic Win! Out now on the App Store. Och det är också svårt att komma in här efter att en sån här häftig video har liksom presenterats. Jag provar den här ett tag. Man lägger alltså in alla de här uppgifterna själv. Så om jag ska så här, hänga tvätten eller gå och handla mat och sånt. Så skriver jag in det och så bestämmer jag själv hur många experience points jag kommer belöna mig med. När jag väl har gjort det så håller jag in liksom den här knappen och då kommer animationerna och skjuter det där. Och så får man den här experience pointen och då har man sin avatar då som går på den här stigen. Och kommer längre och längre fram hela tiden. Och man får nya utrustningar och man uppnår saker hela tiden. Det är en bra idé tycker jag. Jag vet inte hur det faller. Det kan vara personligt också att jag inte själv en till på det. Kanske jag har fått det så här överdosa av fantasy eller något. Det här var det. Ja, absolut. Det var faktiskt... jag tänkte på det där just med skolan, så kommer jag in på det senare, men att man gör ju väldigt mycket saker i skolan som skulle kunna belönas mycket mer. Till exempel när man säger så är en helg och rätt att träffa skittråkiga prov. Svurit lite över eleverna. Men och då vill man ha något, då belönar man sig själv med en glass kanske eller sånt där. Men det som skiljer det här från liksom vår vardagliga belöning, om man ska säga, är att det är mer konkret. Det är liksom det man kan säga med gamification, den är direkt och konkret. Eller som jag så tycker att, ja men vilken bra föreläsning jag har, då får jag liksom bara ta ett litet intresse. Så är det liksom såhär mer... Det är okej, jag säger inte att man har fel i det, men det kanske är bättre surpris. Men det är ju inte riktigt hoppat på samma sätt, det måste man ha sett. Har vi någon frivillig nu? För nu kommer den här frivilliga grejen. Kan du förstå den här bilden och gitarren när den hänger upp? Jag ska försöka hålla mig borta, utan det är appen här. Det är alltså spelifierad inlärning kan vi säga. Det är ettan där som du ser. Det är lite kring det. Du har gått till det där bra tycker jag. Ja, du ska inte stå på den övre strängen. Nej. Så håller vi den här på. Ja. Stämd. Ja, alltså jag stämde den innan, men den verkar typ stämma ur sig, säger vi. Okej, nu kan vi testa, nu ser du den. Nu bara, okej, kör. Ja, men du ligger ju fel, du ska ju vara där. Det ligger ett band, förlåt, så nu kör jag. Hit the play button and start. Thank you.
tycker det här är väldigt svår att navigera, så jag vet inte riktigt själv vad jag ska leta någonstans. Var själva uppgiften ligger, jag får inte vara här. Ja, man får så här, när jag tittade så gör man att man får 10 frågor på ett ämne. Klarar man 10 de 10 frågorna så får man en belöning och allt den här badgen här. Man kan liksom, på det sättet kan man lära sig själv, men det här är liksom, funkar ju inte isolerat, utan det här får ju vara som ett komplement till det här. Men i alla fall ett sätt att implementera spelmekanismen i undervisningen. Nej, det blir bara så här introvert klickande på iPaden, det är inte bra föreläsning. Det är en annan snubbe, Dan Bertoli, han är från liksom Class Brigade. Och det han har gjort är att han har bara tagit såhär rollspel, RPG-mekanismer och bara stoppat in det i sin undervisning. Där är alltså en lärare också i USA som har gjort helt på egen hand. Jag har bara kopierat det från hans sida, hur han beskriver det. Och börjar med att som ser längre upp till frivilligt. Om man börjar med en bild, det var den som vi nämnde tidigare, spel med frivillighet. Alltså XP är liksom grundläggande för den här grejen, experience point. Och hur får man då XP? Och där ska vi fråga, jag ska komma på, genom mig själv då, om att jag ska fråga er. Förstår ni det här konceptet? Jag spelar flera undervisningen. Vad skulle ni liksom belöna med XP i undervisningen? Sätt klipp. Följ ett klipp på YouTube. Ja, och du, mysiga katten. Nej, men det att han har vid egna klipp han lägger upp. Nej, förlåt. Jag var otydlig. Det här var en ny snubbe. Ny snubbe. Som var så sarkastisk när jag var på det. Det var inte meningen. Ta tillbaka det. Nej. Det här är en ny snubbe. Nu har jag lämnat Khan Academy. Men du kan inte svara på det. Nej, jag har inte
Ja, levels, återigen. Den här tycker jag själv är helt jävla... Okej, jag ska inte säga för mycket, men tycker jag tycker det är konstigt. Boys are pitted against girls. Gender that can acquire the most achievements by end of the game will win X services. Nej, det är bara tjunt där. Jag vet inte, det kanske är att jag är modern eller vad det är. Men jag tycker det här... Ja, jag vet inte. Det är svårt som med pojkar och flickor i det liksom. Jag vet inte vad jag tycker. Tycker du bara att det klingade lite tentigt? Det är absolut vanligt sätt att dela en folkhögskola. Mer sådana här saker. Jag läste med ett annat exempel på spelifiering i skolan. Det var på lite högre nivå, tror jag. Det handlade om biologi. Och då skulle man... var det? Jo, så här var det. Eleverna fick till uppgift att hitta 100 unika arter i närheten. Och dokumentera de här arterna. Alltså man fick ta med sig en kamera eller en mobilkamera eller vad som helst. Det man skulle göra var att man skulle fotografera den här krokusen eller vad det var. Med sig själv på en bild. Alltså jag och krokusen. Så, och för det fick man poäng. Hittade man några som var speciella arter som var listade. Gav mera poäng för de var mer sällsynta. Hittade man några som blommade. Det var våren kan jag tänka mig. Så fick man extra mycket poäng för det. Och man fick bilda lag om max 6 personer och de lagen, bästa laget fick också någon form av belöning. Alltså dels på individnivå men också gruppnivå. Och det här ledde då till att dels öka samarbete men också att folk verkligen tog uppgiften på allvar och hittade jättemycket sådana där blommor och sånt. Det är som ett sätt att liksom, man hade bara kunnat säga att man går ut och hittar 100 arter och lämna in dem. Det var det på ena sättet då, och ge en uppgift. När man lägger på de här lagarna så kan det liksom för vissa trigga alltså tävlingsmomentet i det. Och det gäller ju med gamification som med allt annat. Liksom. Vissa tycker att det är skitkul, andra tycker att det är så här ett onödigt lager som ligger liksom i vägen eller som inte är så irriterade. Så att jag är ju verkligen så här förespråkare för eller emot gamification. Jag är bara så här, här är gamification. Det kan ju vara roligare. Det är roligare att göra någonting som är roligt än något som är tråkigt. Roligt, glädjen är precis. Nu får du lycka. Ja. Ja, det kan vara alltid motiverande saker som är tråkigt att göra. Precis. Mera? Ja, men vet du redan den? Då är det rätt. Den kommer för dig. Jag kanske skulle kunna motivera det. Ja, men jag vet, man stannar vid kanske en produkt eller så här. Men man, typ, Åhléns bara, ah, nu kan jag köpa det billigare. Då köper jag mer. Precis, du handlar för 2000 kronor så kanske får 5% rabatt på din ansiktsrörelse. Mm, det är exakt, men så är det. Något annat? Ja, ökat samarbete. Ökat samarbete. Den sociala aspekten. Faktiskt att jag tog med det här, för jag har ju en massa grejer som kommer nu. Men ja, jag kan väl bara instämma i allt jag har sagt. Lojalitet som jag råkade ta fram. Hjälp, att man kan, alltså, både kan få hjälp själv då, som det här med astma-grejen, att det fungerar som en... att hjälpa en. Motivation har vi nämnt. Motivera folk att göra saker som kanske annars vill göra springa till exempel. Roligt har vi nämnt, för att det kan bli roligare. Tjäna pengar. Och då är det alltså ur ett företagsperspektiv bara att man... Alltså man kan, nu, vissa av de här sakerna är roligt och så här, det är ju ett perspektiv som ni, eller jag då, upplever att den här saken är roliga. Tjäna pengar är ju framförallt från ett företagsperspektiv, att de inkluderar gamification i sin verksamhet. För att tjäna mer pengar. Därför att man får mer bra kunder och som kommer tillbaka och kanske till och med hjälper till att sprida varumärket och sådär. Lekfullt, lite samma så roligt. Och uppmuntra att ändra beteende. Det här med bilkörningen eller träning finns det ju väldigt mycket fokus på. Några frågor på det? Där. Ja, det var är Boston. Mot ljus. Hey. Ja. I framtiden tror du det kanske kan vara så att man har typ så här chip eller något man sätter i nacken och så har man så här... så man har en stats typ som man... han är så stark, 56 stark. Man kan springa så långt typ så här. Alltså... så man börjar träna. Det låter ju fånigt, men alltså jag skulle inte alltså säga att det är omöjligt. Jag menar, jag tycker det som hänt sen teknikområdet bara senaste åren, inte minst biomedicin och sånt är som ganska revolutionerat, men det händer skitmycket grejer. Så jag tror inte att det är liksom så här, man är realistiskt att kunna genomföra det. Nej, absolut inte.
Och sen kan ju frågan vara så här, vill man ha liksom så här statsball? Nej, det kanske man inte vet. Men kanske. Det väcker ju frågor om det igen. Något annat. Annan fundering där. Foursquare. Är en check-in-tjänst. Check-in, jag vet inte. Är ni bekanta med begreppet check-in? Facebook, jag vet inte om du tog bort det, eller vad händer med Facebook? Jag vet inte. Men Foursquare är väl kanske den mest framgångsrika check-in-tjänsten. Och det är alltså att du är på en plats, till exempel på gymnasium, du går in på Foursquare, du checkar in och berättar så att du är där. Till det är det kopplat sociala grejer, att du har vänner, du ser vad de här vännerna är och du får liksom badges och achievements för att göra det här. Själv har jag så här lite svårt för, jag testade det ett tag, som jag brukar så här tröttna på det. Så jag skrev till några vänner på Twitter och frågade varför de har på med Foursquare. Så du får de svara istället. Har jag förklarat tillräckligt noga vad det är för mig? Då skriver jag en så här. En blandning av att visa vad jag gör i min roll på jobbet, träffa våra medlemsföretag och visa var vi finns. Alltså en form av transparens då. Det vet jag andra som har liksom just i företagssyftet där. Jag befinner mig i Bahrain, jag gör det här just nu. Liksom. Att helt enkelt förmedla vad man är och vad man gör. Det är väldigt bra på många sätt och vis. Sen skriver den personen vidare också. Jag vill ha de där olika badgarna. Har väldigt få. Skitstörigt. Jag jobbar som bekant på det. Och, alltså du får badges för att vara på olika ställen i olika mycket poäng. Och om du till exempel nu var ute och reste så jag testade att checka in här alldeles nyss. Så då får jag en extra poäng för att det var liksom 300 kilometer. Till den platsen jag checkade in senast. Då får jag en slags travel-achievement. Och är man på liksom, flera flygplatser samma dag så kan man låsa upp det. Och på konferens fick jag en slags crowd-badge. Och så, alltså, och sen, man kan ju bli mer eller mindre besatt av att göra det där. Men det kan också vara ett sätt att visa upp sig helt enkelt. Sen fick jag en hel avhandling skickad till mig om hela den här check-in-grejen, men den verkade lite väl mastig att gå igenom, så att jag läste inte igenom det just nu. Men det finns forskning på det här och det finns folk som helst, det finns flera miljoner användare helt enkelt. Ja, jag har frågat. Ja, fråga! Kring Facebook, du hade en fråga i din studierande här om det är en form av gamification. Då skrev jag det, jag fick det. Jag tänkte på alla de här gilla, det är någon sorts belönings. Så jag kan känna att jag själv blir lite triggad av. Men det var många som inte fick det. Jag tror det var 50-50 på den ungefär. Vad säger du då? Jag håller frågan vidare. Ni är väl på Facebook, du tycker det? Jag måste bara säga att mig, om någon gillar en bild, det var så här, vad kul att hon såg det. Men min mamma, hon är så här, vet du, när hon lägger på bild så räknar hon hur många som likar och hon går och berättar det för mig. Hon tycker det är så häftigt, så för henne är det verkligen jättekul. Och så är det för alla hennes vuxna kompisar. Det är så här ålders. Men det ligger nog mycket. Nej, men jag tror det ligger mycket i det. Nej, men jag skulle säga absolut att det är en gamification-grej. För alltså, det jag tror att folk, alltså det är klart, alltså allting särskilt när man är inne i det, handlar om alltså status och liksom popularitet. Och om det är många som gillar ens status och liksom whatever, så är det ett bevis på att man har många vänner, att man är rolig, att folk liksom hittar det av en anledning. Och så kan man även se om det är någon som har skrivit så här, många statusar som ingen gillar. Då kan man säga, oj, det här personen. Ja, men absolut. Det låter väl. Ja, men visst, alltså det finns inget så här tydligt system att du säger du är level 50 Facebook-användare, men jag tycker att ni har helt en poäng i det med att det är ju en form av feedback och det på något vis påverkar den status. Alltså det beror ju lite på också kontexten, vilka människor man umgås med, om det är viktigt eller inte. Men direkt responsen, det tror jag är viktigt. Mm. Alltså snabbheten. Ja, och det är väl egentligen en av huvudmekanismerna här, alltså den är omedelbara. Ja, jo, precis. Feedback. Den där feedbacken som jag pratade om digitala spelare tiden, det är för att där har du ju en instant feedback. Det finns ju inte när du spelar Monopol och det här spelet
den feedbacken finns inte. Det här är liksom ganska digitalt betingat. Mm. Att liksom, det där kan man verkligen skapa det. Det var någon sån små kul men halvtragisk undersökning för det var i Japan när de hade tagit en massa spel på ålderdomshem. Så hade de spelat olika spel. Och så var det någon av de äldre människorna som sa att det var typ, hade aldrig fått så typ mycket beröm någonsin, typ, eller i alla fall de senaste 5 åren så här. Så man har fått in och spela en sån där ganska simpelt Jewel-spel eller vad det var, det är så här, jag kommer inte ihåg exakt vad spel var, men det är väldigt mycket enkelt så här, färg, tre färgbollar och liksom bara rasade en massa feedback så här, bara awesome, great, fantastic hela tiden. Och det kan ju fungera liksom, man kan ju faktiskt alltså, få endorfiner av att få den feedbacken. Att lyckas med saker är ju, kan ju vara beroendeframkallande. Pipron, okej, okay, jag är med rötan. Tack!